Skepp ohoj alla steakhouse lovers och välkomna till ännu ett nytt gott avsnitt med mig, Kapten Mat, och kamerakvinnan bakom kameran. Nu har vi tagit flyget rätt över Atlanten och hamnat i The Sunny State i Florida. Och i en stad som heter Delray Beach som ligger några mil norr om Miami. Och här så ska vi hälsa på hemma hos en riktig steakhouse lover. Det är Kapten Göran, en svensk kapten men bosatt i Florida. De har hund. Mr. Göran! Nej men Kapten Mat, vad trevligt! Hej, vad trevligt att vara här! Välkommen och välkommen kamerakvinnan också. Tack så mycket, tack så mycket. Han kommer förstås med champagne, ja, det är lysande. Ståndsmässigt. Exakt, man kommer ju aldrig tomhänt till en kapten. Nej, det är ju sedan gammalt. Det vet vi båda två ju. Ja, precis. Men du är ju en riktig kapten, det är ju jag också förvisso då. Jag är ju kapten över min stekel då, va? Men du är ju en kapten på riktigt, är du? Jag är ju kapten på ett fartyg. Ja, det är sant. Ja. Och, så, men det, nu, idag är du kapten. Idag är jag kapten. Ja. Och det ska vi prata mer om sen när vi ska laga mat. Absolut, absolut. För att du ska bjuda på någonting riktigt trevligt här idag. En gammal svensk nationalklenod får man väl säga. Ja, det börjar ju som det då. Va? Men här i USA så vi gör det med en liten twist då, va. Så att vad som heter kalvfilé Oscar i Sverige då, det, vi gör något som vi kallar för steak Oscar. Steak Oscar. Och den är lite annorlunda och en liten knorr på kan man säga. En liten knorr på det, ja. Det ska bli fantastiskt intressant att se hur du gör den på ett amerikanskt sätt. För jag kan tänka mig att det sparar man lite på krutet utan det är all in alla moment. Det blir nog, jag kan tänka mig. För dina svenska följare här så kommer det nog att se ut som all in. Absolut. Ja, all in. Ja. Men för dig är det vardagsmat sådär. Så är det naturligtvis. Ja, efter ett par år här så har man vant sig vid det och så. Ja. Härligt. Men du, champagne, ja precis, jag såg till Göran. Jag har ju alltid en spackelspade i bakfickan. Precis, en spackelspade in the backfick. Så. Ska vi sabbra den här ute eller vad tror du? Ja, det kan vi göra. Ja, vi gör det när vi ändå är igång här. Jajamensan. Ja. Har du sabrerat någon gång tidigare? Jag har sabrerat ett antal gånger. Ja, och sånt. Det har jag gjort och så. Och jag får väl säga att jag sabrerade väl några gånger innan jag liksom upptäckte Kapten Mat. Ja. Men Kapten Mat var väl det som gjorde att det här liksom, nu, är man kapten så måste man ju kunna det här. Ja. så det har jag ju då liksom. Jag har ju inte sabrerat med spackelspår innan, men jag har ju sett att du har gjort det och det ser ju helt fantastiskt ut, va? Så att vi får gå här någonstans då kan jag tänka mig. Gick inte så bra första. Okay. Det kommer att gå nu. Oj. Titta på den. Vilken sabrering. Titta. Oj. Den är sylvass. Ja. Det där. Nu får vi, det där var på riktigt skulle jag vilja säga. Riktigt, riktigt fin var det. Ja, jag har ju faktiskt, jag har ju fått mycket hård träning här. Ja. Kan ju inte ha Kapten Mat komma hit och sen så explodera hela flaskan. Nej, det är klart. Åk med över hela Atlanten och flaskan skulle explodera här. Alltså, då är det, men du har flera här inne i reserv i så fall kan vi jag tänka. Vi har några stycken så att absolut. Mm. Oj. Snygg flaska det här. Oliver Herbert. Från en liten odlare i Champagne är detta. Som en verkligen har tagit det till, det är riktiga bönder, riktiga champagnebönder. Det är inte de här på fina gatan i Champagne, utan det är hårt arbetade champagnebönder är det. Så att, det kan bli mitt nästa yrke i mitt nästa liv. Jag är med dig. Jag är med dig. Jag kör traktorn. Jag lovar dig. Jag trampar druvorna. Jag gör vad som helst. Skål. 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 Ja, den är fin. Och du känner? Den är fin. Mm. Du känner att det är på riktigt? Ja. Det här är ingen skoj. Nej. Vacker. Absolut, vacker. Ja. Och vilken fin färg. Mm.
och med ett glas champagne i nypa träda in i salongen, gå till din backyard och laga till en steak Oscar. En steak Oscar, ja, det ska det bli. Och ni som kanske känner igen Göran, så var ju du på det fartyget där jag kommer att kvinnan var med för 1,5 år sedan. Det stämmer, ja. Oasis of the Seas, som är, det var i varje fall då världens största kryssningsfartyg. Ja. Med plats för närmare 7000 eller 6500 passagerare. Ja, 6700. 6700. Och nu efter pandemin och allt det här så har vi ju vi startade ju liksom rampar upp det lite sakta då, va? Men sen ganska lång tid tillbaka nu så kör vi det fullt. Det är fullt. Det är ett sånt det är ett sånt tryck efter det här med semester och resande från alla, va? Så vi fyller båtarna, det är proppfullt varenda resa nästan. Och det mest amerikanare som reser, för den går från Miami ut i Karibien då. Vi kör ju östra och västra Karibien normalt då. Sen har det väl, varje år så blir det lite ny förändring på säsongen och så. Ett par års tid så har vi seglat ut under sommarhalvåret från New York eller Cape Liberty på New Jersey-sidan. Men nu är vi baserade i Miami. Så att vi är ju två kaptener som är på samma fartyg. Men bara en åt gången då. Ja, precis. Så att nu är jag på min ledighet. Jag har mina 10-11 veckor hemma. Och då är min kollega ute och kaptenar. Sen kommer jag dit och då åker han hem och så tar han sin ledighet. Så att fantastiskt. Mm. Men nu är det så här också, Göran, att vi har ju ett jobb att sköta. Ja, vi har ju det. Eller vi och vi. Jag är ju kapten. Jag för skutan framåt. Se till att, vi skålar på det och så går vi inåt och så går vi ut till stekhällen helt enkelt. Absolut, ja. Skål. Skål. Cheers. Men alltså jag frågar ju kaptenen, är det någonting jag kan hjälpa till med? Ja, så skickar han in mig och riva potatis en kvart ute. Har du gjort någonting vettigt den senaste kvarten här, Göran? Eller? Nej, inte mycket. Alltså, jämfört med den högen du har där och vad jag har så är ju du långt före mig. Det är så? Ja. Nej, men jag tänkte, medan du fortsätter att jobba där, så tänkte jag göra en liten råraka då. Ja, om det vad passar trevligt. Bra. Och det är lysande. Nu du! Kolixrom, är det din favorit? Ja, det vet du. Det är nog det bästa. En av de bästa sakerna i Sverige. En av de få sakerna som jag alltid saknar från Sverige. Ja. Jag brukade för många herrans år sedan när jag bodde i Sverige så brukade vi köpa ett kilo eller så någonstans i vintertid och hälla upp i små burkar och det var ju då tänkt att det skulle räcka ett år, det gjorde det ju aldrig, men det är verkligen någonting som är gott och väldigt svårt att få tag på här. Det går. men det får åka upp till Marcus Samuelsson eller ner till i Miami, han har en restaurang där också. Han har en restaurang där också, ja. Så att det är någonting jag rekommenderar faktiskt. Jag gillar hans restauranger. Jag brukar gå väldigt ofta uppe i Harlem.
skål ta mig fan. Ja, skål ta mig fan. Här har vi skål på alldeles för länge. Skål. Ja, den är fantastisk. Ja, alltså oerhört bra var det. Ja, det får jag säga. Oväntat bra. Jag har fått med den av en champagne lover hemifrån faktiskt. Han sa denna, ta med denna till löjrommen och du kommer att bli helt såld. Och jag är ju van att göra som människor säger, så att så är det. Jag kan se alla kommentarer jag får från västkustbor här liksom. Ja, det kommer du på. På mina krabbskalnings... men du vet. Du, alltså jag har fått så mycket kommentar från fiskar ute på Hönor, du vet. Ja, ja. Alltså de sitter och garvar åt mig. Jag skulle göra fiskpinnar eller vad det var för något år sedan. Och så hade jag en hel torsk. Ja, ja. Och skulle laga någonting. Jag kommer inte ihåg vad det var för oss. Ja, ja. Men jag tror att det var fiskpinnar. Och så jag köpte en hel torsk och tänkte, ja men det är väl bara filéare, men det är ju inte så bara. Och då satt jag och skrattade ute på öarna. Så att jag har god kontakt med dem idag faktiskt. De har ju skrivit till mig och talat om för mig hur jag ska göra. Så det handlar ju inte bara om att läsa hur man gör, det handlar om att praktisera också. Ja, det är ju det. Ja. Har du alla tre ringarna på nu eller? Nej, två bara. Ja, okej. Okay. Ja. Så vilken är du stängt den yttersta? Det är sällan jag har den yttersta. För att det är så varmt här uppe ändå, så drar jag upp allting här sen. Ibland gör jag tvärtom, att jag har den yttersta och mellan och stänger den innersta. Okej. Okay. För jag tycker det blir så jävla varmt där inne. Men det är rätt bra det du säger där. Just nu ska jag göra någon sås eller någonting. Mm-hmm. Det sista, så det inte kokar sönder och det blir för varmt. Ja. Ja. Det är ju så att det har du helt rätt. Det är ju så jag får ju erkänna det. Ibland lagar jag ju mat inne på spisen i min gjutjärns stekpanna också. Så att det är ju enklare, för man kan ju kontrollera temperaturen och ta av den och så. Mm. Här kan man ju inte det. Just att kontrollera värmen på en stekhjälp. Ja. Vid rätt temperatur vid varje given tidpunkt för olika råvaror är ju det svåraste. Är det. Ja. Så att absolut kan det vara så. Så att det är lite, det är det som är tricket att lära sig. Ja. Och sen är det en väldigt kraftfull brännare också som går ganska snabbt upp i temperatur. Mm. Men också likväl när du stänger av den så går den ner. Mm. Men helt klart är det så. Men kör ofta på lägsta värme. Mm. För jag kör nästan alltid på lägsta. Mm. Alltid. Förutom när jag kanske använder hela helgen och ska smasha 25 burgare på samma gång. Ja, det är sant. Ja. Men det är så. Ja du kapten, nu var det tog 40 minuter. Men... Ja, men det är plenty of time. Det är men du vet själva filet mignongen då, eller steaken, den går lite snabbare. Ja, det går snabbare. Det här är pillet. Men sen ska vi göra en hollandaise också. Va? Ja, just det. Ja. Absolut. Och där behöver vi en kastrull. Jag tog med smöret ut, 250 gram smör. Vi behöver en äggula till det kanske. Nu ringer de från Oasis här. Mm. Oh, Mr. Captain, please. Hello. Då tänkte jag, Göran, att jag lägger upp förrätten. Ja. Nej, men jag tänker så här att det här är väl ganska, om nu generaliserar jag då med respekt för alla män där ute. Det finns ju väldigt många män som är väldigt duktiga på att förbereda. Men generellt sett så kanske vi kvinnor har koll på det här med lite kök och preppa innan. Och jag brukar också preppa inför dig när du lagar mat. Så det ser ju ut som du har koll på allting, men det är ju faktiskt jag som har preppat. You know, Kimberly, we were talking about prepping. You just told me that if it was your show, it was be already done. Is it true? Definitely the truth. He's great at driving. He's not great at prepping. But
Nonetheless, everything is going to turn out fantastic. We are going to have the best meal ever. Already the champagne is delicious and I am excited for the bleached row. So stay tuned, more to come. Yeah, yeah, yeah. Me estás una vez más que solo palabras y si no las cumples se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. Vamos un, dos, tres, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta diez y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena. Oj, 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 oj. Titta här, titta här. Det här är ju på riktigt alltså. Det var nästan, jag kunde gjort hole in one på en par tre där. Se här. Titta här, kommer att kvinna. Det här, vilken kille vi har träffat här. Det är snyggt. Det är, ja. Han är alltså Sabrinsmästare i Galway. Det är ju... Det är Spackelspaden här. Eller, det är Spackelspaden här. Det är Spackelspaden, absolut. Skål! Förrätten avklarad. Jajamän. Och nu blir det action. Ny flaska. Ny flaska, ny rätt. Ja. Ny rätt. Skål. Skål. Också trevlig. Förbannat trevlig. Mm-hmm. Mm. Alltså, de är blanc de blanc. Ja, jag gillar dem. Ja. Jag säger det att livet är lätt i Florida. Ja. Men nu ska vi se om du får det så lätt här vid stekhällen. För ja. Nu börjar det bli action. Kommer att kvinnan sa det att solen går ner om en timme. Nu kör vi. Nu är det sack, sack, sack här. Ska vi se om vi jävlar. Ja, sen är det ju så här. Yes. Jag vet ju att du älskar ju sådana här smashjärn och sånt där. Absolut, smashjärn, det är det värsta jag vet. Det är mest onödiga prylen som finns i ett kök. Men, efter en airfryer. Ja, den här kan ju användas som en smashjärn. Men det är det inte, det är en baconpress. Wow, baconpress. Så stor. Ja. Kolla här. Och den väger 1,5 kilo ungefär, va? Så okej, vad är nyttan med en baconpress? Vad jag gör då, alltså, när vi då gör frukost och sånt och jag gör bacon, så lägger jag baconen och sen så lägger man den här på. Och då krullar inte baconen ihop sig. Funkar ju skitbra. Men jag tänkte idag att det här vore någonting som är perfekt att hålla nere filéerna med. Ja, va? Precis. Du för då, på får de med, då får de lite grann där. Så jag har några... det heter väl oxfilé hemma, tror jag. Oxfilé, ja. Precis, en tornedå, en rejäl, fin mittbit, noterar jag. Och nu är de är ganska tjocka det här, va? Ja. Och jag har lärt mig då från min fru att det blir liksom inte genomkokt så där bra, även om jag då steker på det, får yta och så låter de vila och sånt där. Mm. Så jag gör vad som kallas för butterfly. Ja. Och då skär jag den liksom nästan hela vägen igenom. Ja. Och då blir den ju liksom... Intressant. Mm. Ja. Bra. Det är ju nästan att man får två för en här. Det blir det. Eller hur? Ja. Och hollandaise blev jag så här lite konfunderad först när han sa att det ska vara hollandaise, den kalvfilé och ska. Ja. Jag tror det ska vara béarnaise. Och då kör vi en klassisk. Ta två äggulor, pressar i lite citron. Och vi ska ha bacon till detta sen också att göra. Ja, detta blir ju till ett av tillbehören. Ja. Vi har ju en bakad potatis som kommer. Och den ska vi ju göra all in. På amerikanskt sätt. Och sen, det ska vara knaperstekt bacon i den också. Och här börjar det tjocka till sig rätt så bra nu. Ja, det där är snyggt, kapten.
Och så tunn stråle, va? Ja, lite droppvis från början här. Taget. Mm. Vad bra vi har det här vid stekhällen, Göran. Absolut. Alltså vi är underskattat här, för ibland är det, känns det som att det är ett hårdare arbete att vara stekhällskapten. Absolut. Ja. Men jag har ju sett dig lägga till i nästa fullstånd då du inte har delegerat ut att lägga till. Mm-hmm. Jag måste säga, jag är ju imponerad över dina skills när du står där och ska lägga till det enorma fartyget på, vad är det, 360 meter eller någonting. Ja. Och det bara viner vinden och det pressar emot kajen. Ja. Och så ska du hålla emot det, för det är ju inte så bra att åka in för fort. Nej, det är det ju inte. Utan man får ju, det är ju mycket som står på spel. Och som sagt, om det går illa utan någon anledning så att man inte kan, man får avbryta kryssningen eller så. Så får du ju, det är ju väldigt stora konsekvenser. Det är enorma kostnader, kan jag tänka mig. Ja, det är det. Det är ju det. Tystnaden talar, kan man säga. Oj. Jag kommer ihåg, vi står i Labadie på Haiti, är det väl, va? Ja, just det. På nordspetsen, när du hjälpte oss av när vi lagade en surf and turf. Mm.
Och men det här, det slår ju surf and turf på Haiti alla dagar i veckan. Det kan jag säga det. Oj då. Och det är som du säger där, eller som du sa innan, det är liksom, det är krispet och det är det salta och det söta, och det finns någon anledning till att de blandar ihop alla de här sakerna. Precis. De är inte dumma jänkarna, vet du. Nej. Nej. Det är de verkligen de inte. Vet, alltså, de har koll. De vet vad de gör. Det är så bra. Göra. Det här, det är alltså 5 av 5 här. Vilken hängivenhet och vilken kärlek du har till maten när du lagar den här. Alltså jag förstår ju att du njuter av livet här. Och det är 25 grader varmt ute, solen skiner. Ja, det är det. Det är svårt att vara olycklig en sån här dag. Så är det verkligen. Ja, absolut. Jag har med mig en sak till dig. Jag skulle vilja, som jag har tagit med mig över Atlanten. Jaha. Någonting... En very special edition här som jag tror skulle klä dig, en t-shirt med en Stekels lover matlagning på riktigt. För du har verkligen gjort det på riktigt idag. Du har gjort det med kärlek, du har gått in i det. Den där ska jag bära med absolut, det kommer att bli en ära att bära denna runt. Fantastiskt trevligt att ha varit här och ätit detta och kul att träffa dig och din fantastiska fru och hund som har lyst med sin frånvaro här nu ett tag, måste jag säga. Ja. Skål. Skål på er. Skål.